Kullabergs naturreservat. Om vi kollar till vänster ser vi Älvbäcken. Om vi kollar till höger ser vi... Gott. Mm. Något. Betyg? 8. Jag får fan inte. Vad får du? Min från 10 är den bästa pasta jag käkat. Va? Okej. Dokumentera din mess. Detta är Ronas sida. Väldigt fint. Är det blåbär?